krut och rök. 1808 Wilhelm von Schwerin ska ut i krig. Rysan star i foston, gubban star och darrar. Slaget vid Orva ska ta vid. Den unge von Schwerin står med bister min. Han fasar att hans arv ska lämna på slarv. Han har inget annat val. Han går till sin general. Adlercreutz, det härand, jag har ett ärand. Jag har i Ljusna släkt, så jag vill bli ihågkommen som konfekt. Elona Anna söt och gott till stopp i munnen. Adlercreutz sa bra idé. Det var nog bra idé. Men hör då, nu måste jag få fokusera på krig. Schwerin tog tag i sin kanon och han gick iväg i tron. Om jag dör får jag ge namn åt en chokladboll. Då han kom fram så visste han nog, jag kom bedö vid denna bro. Då rysan sprang bakettan med bajonettan. Så han skjut och ladda om. Rysan temfort seti kom. Och från hästrygginan röjt en sista stöjt. Men han var träffa och han blöd. Blodig färga markin röd. Då liv i rann ur pojkin tä på broin. Då Adlercreutz orka sig upp och gick och si löjtnantens kropp. Sa han må namnet von Schwerin leva för evigt. Och vad passar bättre här månntro? Han får ge namn åt denna bro. Och själv ska jag bli en chokladboll. Wilhelm von Schwerin, han vart snuva på konfektin. Det var ditt idag med hans choklad. Han vänder sig i graven på grund av sin kamrat. Adlercreutz som nalla hans nougat. Wilhelm von Schwerin, han vart snuva på konfektin. Chokonamn i böjs till Adlercreutz. Ja, vad kan man säga? En bro är helt okej, men inte lika fin som en pralin. Ropar från broin, skjut varje mörn. Jag tror rysan är i skogen. Då han offrar gubban sin, tänkt han på varje pralin som folk stod